Som bekant så sitter Wikileaks grundare och chefredaktör Julian Assange nu i ett brittiskt högsäkerhetsfängelse. Han är dömd till upp till 50 veckors fängelse för att ha brutit sin förbindelse när han tog sin tillflykt till Ecuadors ambassad i London. Samtidigt så har USA begärt honom utlämnad för bland annat spioneri och i dagarna begär även Sverige honom utlämnad för ett fall av sexuellt ofredande från sommaren 2010. Låt oss titta på den större bilden. Det är rätt uppenbart att Assange och Wikileaks har tagit del av och spridit hemligstämplade dokument. Men, Assange har å andra sidan inte gjort något annat än vad journalister världen över gör varje dag. Det vill säga, odla källor och gräva fram obekväma fakta och dokument som makthavarna försöker dölja för folket. Vad är det då för information som Wikileaks har spridit? Låt oss göra några nedslag. Vi har de irakiska och afghanistanska krigsdagböckerna som avslöjade oegentligheter och eventuella krigsbrott. Och det här är ju bra, så att det amerikanska folket i vars namn och med vars pengar dessa krig har förts, faktiskt få reda på vad som har hänt. Sen har vi de över 250 000 ambassadtelegrammen. Detta är alltså telegram från amerikanska ambassader till US State Department. Som bland annat visar hur politiker och myndigheter i såväl USA som andra länder kört med dubbla budskap och försökt föra folket bakom ljuset. Sedan har vi mejlen från det Amerikanska Demokratiska Partiet som visar hur hela primärvalsprocessen var riggad till Hillary Clintons fördel. Ett annat exempel är det så kallade Walt 7, val nummer 7, som avslöjade verktyg och metoder som rör USAs globala massövervakning. Vi har även handboken för hur man ska hantera fångar som är internerade på Guantanamo-basen. Och för att avsluta med en svensk koppling så har Wikileaks en gång i tiden bland annat publicerat den svenska regeringens utkast till lag om datalagring. och Detta vid en tidpunkt när politikerna hävdade att inga planer på någon sådan lag existerade. Så det är rätt mycket gott och blandat. Och det är väldigt, väldigt mycket av allmänintresse. Så allt detta är publicistisk verksamhet i allmänhetens tjänst. Allt detta är sådant som amerikanska folket och alla andra förtjänar att få veta. Allt detta är i grund och botten samma sak som alla seriösa undersökande och grävande journalister sysslar med. Och det här problemet ligger. För man Julian Assange för spioneri med mera? Ja, då öppnar man samtidigt dörren för att göra samma sak med andra journalister och andra publikationer. Vilket i så fall gör det omöjligt för media att göra sitt jobb. Vilket är att kritiskt granska makten och att avslöja missförhållanden. Det brittiska rättsväsendet det ska nu pröva den amerikanska begäran om utlämning. Den bygger på 17 punkter som kan ge Assange upp till 175 år i fängelse i USA. Och samtidigt är som sagt Sverige på väg med en egen förnyad begäran om utlämning med anledning av den snart preskriberade misstanken om sexuellt ofredande år 2010. Ser man till detaljerna så ser jag allting ganska rörigt men det gäller att, att hålla ögonen på bollen. Att, att, att se till vad som är viktigt i det här fallet. Och det rör framförallt den amerikanska begäran om utlämning. Redan den här begäran är i sig, med sina vidhängande åtalspunkter, ett slag mot pressens frihet. Och skulle Assange utlämnas till USA och dömas, ja, då är det ett dråpslag mot all slags media som gör något mer än att lydigt bara sprida maktens budskap. Och frågan om spioneri, den, den är i grunden oerhört märklig. För om den alls håller då måste man ju först och främst fråga sig för vem Assange har spionerat? Svaret på den frågan, ja det bör ju i så fall vara det amerikanska folket. I vars namn och på vars bekostnad makten har brutit mot regler, spelat falskt, tummat på demokratins principer och ägnat sig åt allmänt ljusskygg verksamhet. Vilket leder oss till frågan om det verkligen är rimligt att åtala någon för spioneri för folkets räkning. En rimligare infallsvinkel är att Wikileaks verksamhet handlar om journalistik och att makthavarna får svälja förtreten och hålla tassarna borta från det fria ordet. Vi får se vad som händer. Fortsättning följer och du följer utvecklingen på 50juli.se.